Kör. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16. Bass. På 18. På mer det. På 17. På 18. Nej, det var jag som slog. Okej, vi filmar de två smarta herrarna. Ge mig en zoom. Ge mig en zoom. Det var idiot. Var det jag som slog? Jag fattar ingenting. Du sa bara på 17. Och vi knoppar på. På 18. 9 gånger 9 plus 9. Ja, men han säger 17. Det är 18, ja, han säger 17. Nej, vilken säger 17? Då har ju jag rätt om jag säger att det är 18. Han säger bass på 17. Nej, 18 säger bass på. Ja. Vilken säger 17 när jag var 18? Nej. Robban, det kan inte sluta med det. Vi har ju på film. Vem började? Dala började. Ja, vi kan köra 1.